Miguel. Cita, cita, ¿Aló? cita, ¿cómo están? ¿Yo? ¿Yo? Har på fighten han nu. Han er ganske bæsj. Ja, det er kult, ass. Skal streamen hette Fortnite-grindene? Hva skal den hette? Faen. Jeg tror kanskje jeg dør nå. Det kommer en robot. Åh, kom da nu vekk din hjernom. Hva skal du vite, jeg streamer, Brage. Ok. Nei, nei, du, ja. Det var det. Ja. Felice.
Roka. Precis. Du vet nog vad som är streaming, bro. Är det enda som som blir typ Dusty? Ja. Vilken garage tar du? Den till vänstra. Och är det den på boxen? Okay. Den du ska ta här. Eller att var icke den, när de var lite annars. Alltså. Ja, vad fan. Det är fler folk. Ja, ja faktiskt. Ja, det en gång. Mm. Jag sagla. Kom. Bort slänk och pröva så. Det är en combat här. En combat shot. Ja. Amin är så va. Ska du ha bandage? Jag kom hit upp så droppade du mig. Hvordan vei skal det? Jeg vet ikke, jeg skal bare se om det er noe for mer lus her igjen. De har en promshotgun som er drit. Hvem som liker den? Ja, for den. Vi får til utlegg, vi får til utlegg, så tøller vi. Skal du ha den her? Se, ikke den, men se den. Nei, jeg har. Jeg kan ta den med til deg. Jeg har lilla. Ok. Jeg har lilla. Jeg har chugsplash, kom hit. Du har vel 200? Jeg trenger ikke. Det er snøye. Hva er det? Jeg fatter god med revolveren over der. Hvor mye tar den i høyde? Vet ikke. Sier 100 og noe, vet ikke. Skolen i morgen. Piss. Så høster med en gang, så er det man en gang til skole. Du kan ikke gjøre noe første skoledag heller. Nei, jeg blir sikkert bare prate og sånt. Håper skolen blir nærmere. Da måtte vi fort med han, hvis vi visste det. Nei, det er det han blir da. Da måtte han ordne å puste, altså. Men faen ikke for å være... Shit, å puste med han. Nei, det er akkurat i skolesjekken, så da... Fuck time, bare. Vi får hvem vi får. Jeg tror ikke han etter jobb lenger, så. Er det digel der? Kan du slippe skutte meg? Jeg har vært digel. Nei, det er ikke digel der. Jeg har vært digel. Jeg tar riften. Bare at hvis jeg kommer på meg bilen. Hardcore. Yeah.
Vad träff fick jag? Nej. Jag träff. Det är en enkel vapen. Jag vet inte, jag tror det är folk i plassen så det kommer det färdigt. Så vi är fett goda. Ja, jag ser någon, Doggy House och så Blue House där. Och det är en robot där. Så... Kom in. Eller, jag stinks då. Nej, det är inte snö, vi tar dem. Vi tar roboten. Nej, jag blir skuttad till dem när det är en. Ja, jag blir skuttad. Den har en jävla laser. Åh. Roboten är lite fett. Ja, den här roboten. Men den kommer till mig nu. Jag blev hittad som fan också. Nu dör jag. Ja, det är så fett spett. Roboten han spelar, det är drygt asså, fy fan. Det här är grunko för att jag tog en puss från Fortnite. Ja men de kunde bara fjärna de jävla robotarna. Det är ingen som liker den. Och sån endgame och sånting, så är det ju all för OP för fan. Ja. Jag ska se vad som är på. Det är väl, visst de tar tillbaka dubbelpump. Mm. Jag ska spela trios med en som heter Ivan. Okej. Okay. Invite då. Men hoppa med skon din också på. Hä? Hoppa du med skon din också på? Nej, det kan jag inte. Jag tog av mig hettingen till skon och den kepsen och telefonen och blommor. Vart är det kallt? One with one, my kid. No. Så vi ska gå sen i steps. Vi går. Okej. Det här är det mer skyddsrymt då. Jag glömt av vad det heter så. Gick det sen i steps? Jo. Jag glömt av bara hur det var. Kanske jag köper battlepass. Jag tror jag ska avklippa sen. Du får lite sådana här fastläge. Det är bäst att spela YouTube på när jag streamar YouTube på kreativ för där har man högre FPS. Och jag brukar egentligen bara den här YouTube-ing till att sända in clips till klanen. Ja. Jag har nu en combat shotgun i SMG så. Jag har nu till att klara mig. Där har du
landar fan ingen här. Nej. Nej, är det en robot? Kommer den, de landar bara. Ja. Men de har helt på kanten av mappen. Stopp! Jag vet inte, jag måste ska jag skjuta? Du tar och kör här eller något? Nej, det är klart att skjuta. Vi orkar inte. Nej. Det kan han dejts där och så lite sig snurrar han. Tid där. Och medkit där. Har du shotgun då? Ja, blå tack. Ska jag använda ut och kurta dem? Vad vill du? Kom på mig. Ska vi spöra den här? Kolla vad jord ute. Jag skulle edita. Stig jävel. You are ugly as hell, dude. Ah, dör. You're ugly as hell. Jag ska göra det bara, ska vi gå ut hit, nu ska vi bara gå ut hit bara för att luta lite här liksom. Nej. Då kan vi bara jag vet inte. Jag vet. Nej, vi snappar, jag kan bara. Jag vet inte, katt, jag klarar inte att slagga mig tidigt så blir det vanskelig. Ja, jag lade mig knappt tidigt. Så jag klarar inte att, ja. Får du se? Jag tar bara upp här. Jag ska nu pröva i vart fall. Jag vet inte, katten är en gång. För ett i vart fall. Det blir bara en random shotgun där. Someone have died now. Jo, kanske. Nej, ett mysterie. Man blir röst. Ser du folk? Hör ja, jag hör du folk. Där, jag ser dem. Okej. Han är bärs, jag vet. Nej, han är okej, han är inte så bärs, men det är bra. Åh! 1826. Ja, det är teammate, eller ska du? Vad ni säger. 22, 45, no shield, han är no shield. Jag pushar till mig. Kom här, boy. Sen är det push han där. Han kommer. Jag ska klart att komma upp. Han är white där. Jag tror han stack. Kommer. Åh, han är så low. Locka. Nice. Teammet är där borta då. Han går för rest, tror jag. Jag gidde inte mer. Jag hade inte mats igen. Fan, jag såg inte matsan min. Ska jag komma till där bara? Hvis du vill. Jag är nu rätt med dem nu. Jag dött så fan i helvete. Fy fan. Det här är bara så fett drit. Ah, fighten nu, bara äntligt. Jag kommer inte att bli lyckor på det. Ja, jag vill fan ha luten mitt då, men... Ja, jag räcker att ta det, tror jag. Jag tog han natt upp. Ja, kraft det, kraft det. Har du luffat den? Nej, han var springa. Jag klarar bara mot det. Nej, jag ska nog inte ta något. Jag spår du normalt på 2 healing, 1000 HP igen.
Spring då, spring, spring. Fan, vi sa att när jag törkar var. 12, 10, 8, 9. Åh, jag är här nu. Jag jobbar snabbt. Jag tar bara. Jag ska inte ta något. Det är en jävla reboot-grejen. Är det här rätt som är den? Ja, nej, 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 rätt. Det är väl rätt här. Rätt runt hjörna här. Oh, hello Mr. Van. Vi gillar, du får minis och så splashar vi. Okej. Får jag inte bygga mina, fuck off. Du kan splasha med mig om du vill. Var det helt minis som först? Där är min stroppe snä, så är det deligt. Var det kärle minis? Här ligger det. Hallå? Det är bolt här. Så vi kan deala hvis vi tar den bolten och skjuter med hevsen och skjuter den bolten. Jag ska ta den. Hur är robot nu? Jag är som Lanne. Två där. Så. Vi går upp i den här grejen. Det är bara färd till när man bara ödlägger den. Ja, det är det. Oh, that's what I'm gonna fucking do. Oh, den här nere, ska vi bruka den för fan? Jag vill bruka den bara. Vad du vill göra? Skjuta eller gå? Shit. Okay. Shotgun. Nej, jag är inte ja. Jag har kush i det här igen. Kush. Okej, jag kan också trampa. Ja, och tuta. Så kan du dansa förresten. Du har den här trompetdansen. Nej. Så vi ska söka fett och kär trompetad med. Ja då. Jag tror kanske lägger lite ut där. Jag tog dem där nere. Säkert hur jag räcker dem. Jag tog den här editen och bara tack mig. Oj. Nej, flöj bara lätt då. Ah. Bang bang. Charge. Ah, det är inte så särskilt. Det är en heavy sniper som jag ska hämta. Och så bytte jag armen ut. Den. Ja. Kan vi inte få shield? Nej, du, Naglan, det är du som får shield på den huvudet. I have a key. Nej, bakåt, bakåt. Jag hittar fan. Ja, nej, no shit. Håll in det, Jag hoppar. Jag hittar honom. Jag ska gå hem, jag hittar honom i luften. Åh! Nej. Falsk det. Jag hittar någon en gång i luften. Åh! Du får lärt dig. Det gick att fly länge. Jag tror att jag går heller. Ska vi bara gå på mig med? Jag hittar 28.
Nej, det var hit samma när jag var så. De är allt. De var också så här gjorde det. Vi bara fightade dem. Ja, man är shit. Håll. Det tar som en tid där. Åh, för han ska ju hoppa. Jag vet inte. Han bakåt. Gim ut. Nice. Damn, we had them. Oops. Okay. Nej. Det ligger material här tror jag. Skulle jag. Kan trend. Can't handle it. Vi vinner. Nej, vi vinner claps. Det tog sist där som man tar. Ja. Det är big chill där då. Ja. Så hänger rocket. Nej, jag kan jag griper rocket så jag måste ta. Nej. Jag ska bara gripa den. Ni klappar dem. Vi bara. Nej, jag är dum. Men du kan ju bara tänkt så det är klart det. Syns jag ser folk. Jag ser dem i akkurat stormen där. Åh, de blir bästa där borta. De går på hillen där uppe. De är sådana där. Är en launchpad. Vad ska vi launcha? 1-37, det är infantry rifle. Vad ska vi launcha eller ska vi bara gå? Hvis de vinner skjuta på så launch vi. Jag ska bli sniper där, liksom. Pröver jag. Den springer vakt. Okej då. Det är värre en camper rätt runt hjörnet här också. Ni folk igen med oss, så nu ser vi igen. Ja, det är folk rätt här nere med den här. Jag får snappa lite inne. Jag tror de är bak vägen. Jag gillar vägen. Ja. En, två. Oj, de har byggt trott, jag hade inte vits. Jag hör fan en robot igen. Da gjemmer vi. Er det en launchpad da? Den var rett der nede, den roboten. Det var faen ikke sjanse. Ja, den blir skutt av dem. Sett launchen, så bare launchen. Vi bare begynner å bygge screen base her. Ikke screen, men vi bare bygger base her. Vent litt. Vi setter på launchen hvis det kommer folk. Skal vi ta en sånn her. Du? Hör den? Jim. Ja, den här kommer till oss. Nej, den är sån, liksom. Jag blir hoppå på det. Nej, jag har det. Jag ser dem. Jag bygger lite höjer. Jag vet, jag hittar den.
okej, okay, den får, den får. Så han hoppar ut. Han blir knockad sig själv. Tack för kill. Fick jag kill för fan. Ni fortsätter en annan bit. Han visste place. Jag tog kroppen. Han sprang. Han sprang. Jävla idiot. Jag fick kill för det också. Jag vill lite racer för att se alla. Jag tror jag är god. Dävena måste... Dävena måste... Andra dagar är ganska svettiga. Så det är inte så racer alla. Jag försöker till lånen, men det är inte. Jag bara snarare som mycket. Shit. Jag är inte. 88! Han knockar! Oh, nej! Jag pushar. En igen. Japp. Åh, nu kommer han! Jag hittar 44! Kom upp och resma bara. Chop där. Bara chop. Jag kommer. Nej, här. Baka. Vi måste komma oss ner med en gång, Jim. Har du lunch? Jag vet inte, jag måste se. Ja, här är det. Nej. Har du healing? Jag kommer ner. Där ser han. Ja, det är han. Det är nu Black Knight. Det är nu Black Knight. Den var nu dum. Den var nu dum. Jag har bara blivit gett, men du har sett han suger ju. Ja, fan kills. Vad fan han suger. Kan han gjort? Han landade upp på det stället. Ja. Varför en idiot? Ska jag ringa Kurt då? Ska jag ringa Kurt då? Okej, sen. Jag ska ringa och spela kolla med. Hallå? Är du ute nu? Jag duschar ju allt. Är du ute ändå? Ja, Brage kom. Han kommer i hvert fall. Brage tror jag också kommer. Jag vet inte fan, jag duschar. Jag spelar fan inte. Det är ju fan inte! Jag vet inte fan!